Välkommen tillbaka till Kurrebergs YouTube-kanal. Då var det dags för en bärs. Vi har något från Duckpond Brewing. Det här är deras bellyflop. Och kostar 39 kronor på Systembolaget plus pant, så 40 spänn. Eller det blir ju 41 då. Det är en Berliner Weisse med Black Currant, banana och coconut. Så det betyder att det är svart vinbär, banan och kokos. Så det är något nytt. Banan. Det har jag aldrig testat i en Berliner Weisse. Eller i någon öl whatsoever. Vissa har hittat banantoner på grund av gästen och så. I veteöl och så. Men aldrig i en sur öl. Riktig banan. Den här kommer in på 4,7%. Och det är Duckpond Brewing som gör de här, brygger de här. Och de är från Göteborg. Precis som Stigbergets Overbrewing och alla de bästa bryggerierna vi har där. Som Dugges och All In Brewing och ja, ni fattar, Popels också i närheten där. Riktigt kall, jag har skakat den. Får se om den sprutar loss. Gör det säkert. Nej, den gjorde inte det. Den sprutar inte loss. Då kör vi här. Fan, den här lär vara supergod. Det är ju en 4,7%are, så att den kan inte vara jättefyllig. Men vi får se. Ibland förvånar de en. Fan, det är mycket sediment i botten här. Jag vill försöka få med det där. Så se till att skaka den här riktigt ordentligt. Jag kan tänka mig, du vet, bananen, det är som puré. Så har man haft i det så blir det lite tjockare. Så, i med allt. Sådär. Ja, som ni ser så är den här otroligt vacker. Tre fingrar, lila färgad. Den här ser ju som godis, för fan. Jättefin skumkrona, små bubblor och kolsyran är medelkolsyrad, nej lågt kolsyrad med små bubblor. Och den här ser dunderkrämig ut. För att vara en 4,7% så ser den här fett fyllig ut alltså, skojar inte. Lila färg, det är riktigt nice. Ja, den doftar banan, såklart att den gjorde det. De måste ha haft riktigt bra bananer i den här. Ja, de måste ha haft riktigt bra bananer i den här. Alltså så här riktigt solmogna små bananer från typ Sri Lanka eller någonting. För att de här doftar ju riktigt fräscht. Svartvinbären är där. Jag känner även hallon och svartvinbär, hallon, vanilj och banan. Det är det jag känner. Skumkronan försvann ganska fort. Men den känns jäkligt stickig alltså. Den ser stickig ut också på glaset. Så här, som en smoothie. Vi dyker in. Så skål allesammans. Alltså fan vad god. Alltså. Jag är en sån där som älskar banan smoothies. Alltså om man kör banan, typ så här apelsin, och så kan du lägga i vad fan du vill. Men banan och apelsin som grund, den är den bästa smoothien. Den här, det är som en smoothie. Jag känner banan, kraftig banan, svartvinbär, jag känner vanilj, jag känner även hallon, lite blåbär. Riktigt nice, bra mouthfeel. 4,7%are som smakar ljuvligt. Alltså de har verkligen fått in den här fylligheten också på en 4,7. 4,7 kan inte ha mycket fyllighet, men den här har fan det. Sur. Nästan lite salt, nästan. Man känner att det här bak i tungan. Bak i gommen. Bak i tungan. Inte så mycket där fram. Hade det varit mer salt hade jag fått den mer fram. Fan vad god den är. Mm. Sur, god, härlig. Jag älskar vaniljen.
Älskar svartvinbären. 4,7%. Superhög drinkability. Om jag ska behöva klaga, jag hade gärna velat ha lite salt. Men det är ingen sur, det är ingen goose. Så jag får egentligen inte säga det. Men hade den här varit goose hade den här säkert varit magisk. Men alltså för att vara 4,7% så är den här dundergrym. Kostar dock 40 spänn så det är lite dyrt. För 40 spänn så kan du få en Duckpond Brewing, typ deras goose, typ Darkwing. Du vet, det finns goose på 6%. 6%iga goose är fucking amazing. Speciellt från Duckpond Brewing. Så jag rekommenderar 6%arna mycket mer än den här. Men vill man ha någonting som har lågt procenthalt, 4,7%, alltså du vill inte ha alkohol, du vill inte känna att du blir full liksom. Då är en 4,5 skitbra. Den här är ju som en 4,5 och den är nice. Det här är definitivt ett mycket väl godkänd öl för mig. Så att jag kommer sätta ett betyg på minst 4, men jag kanske lägger den på 4,25 eller 4,50 till och med. I sin egen kategori, för att jag jämför den här nu med sina egna, alltså liksom 4,5, 4,7, 4,8, max 5, för det är där ofta surölen är. Och ibland så kan det finnas en Imperial Suris som ligger på 6% uppåt, men det blir liksom lite på sin egen kategori. Men jag kan säga så här att den här 4,7-procentaren slår väldigt många som ligger på 6%. Så därför är det här hög kvalitet, därför får den här väldigt högt betyg. Vi tar en sista klunk så ska sätta ett bra betyg. Ja, den är ju jättegod. Så vi ska sätta ett jag tror fan den får en, alltså jag är på 4,5, men jag vill inte riktigt ge den en 4,5, för jag vill gärna ha mera smak från den här. Och går det att få mer smak från den här? Ja, det går på något sätt med flera bär eller någonting. Nej, den får 4,25. Men det är stark 4,25. Jag rekommenderar den här. Belly flop. Grym. Riktigt grym belly flop. Jag tycker den är riktigt nice. Gillar man banana. Om man gillar det så kommer man gilla den här. Suga på en banan. Ja, den får 4,25 faktiskt. Den är så pass god. Och då är det på sin egen kategori liksom. Surölskategori. Plus underkategori att den är under 5%. Alltså 4,5% surisar. Så är den här fucking grym. Ja, inga konstigheter. Tack för att ni tittade och vi ses igen, så ta hand om er. Hej då.